Känns lirare idag, 3-2 seger. Hur känns det så här efteråt? Som helhet känns det bra. Mycket bra. Vi vinner matchen, 3 välförtjänta poäng och vi är kvar som serieledare. Vad är det som gör att det går så bra nu? Styrkan, både offensivt och defensivt, och att alla jobbar för varandra. Vi sliter. Fast vi leder med 2-0 så sliter vi, fortsätter vi jobba på. Är det tufft att möta nykomlingar så här? Det är alltid tufft, de har inget att förlora när de kommer upp hit. Vi är serieledare, det är vi som har allt att förlora när vi spelar på hemmaplan här. Så det är, vi är bara motståndare mot oss själva i sina matcher. Vad visste ni om Skellefteå innan matchen drog igång? Vi visste att de tabellen ljuger lite, de släppte in mycket mål, men de spelar bra fotboll faktiskt. Men de hade rätt svag vänsterbacka som klev upp högt i pressen. Så det försökte vi utnyttja och få in bollar där bakom deras mittfält så att säga. 2 mål från din doja. Hur känns det med din fysiska form? Det känns mycket bra faktiskt. Det är på uppstigande form där. Jag är på väg uppåt till toppnivå där jag vet att jag kan hålla bra nivå hela tiden. Så det känns bara bra. Bara fortsätta gnugga. Vad är det som saknas lite för att nå den här toppkänslan? Det är väl lite mer avslut från min sida kan jag tycka. Och några chanser när jag kan dra. Gå själv med på avslut och sådär. Men annars känns det mycket bra. Och nästa match nu på bortaplan. Vad tar ni med från den här matchen? Seger naturligtvis, och att vi viker aldrig ner. Vi fortsätter jobba på. Så var mjuka inför uppgiften bara. Så ska det gå vägen. Mm.